på skottläge via svensk spelare. Och här då, det är mål för Frankrike. Det är reducerat till 3-1. Och det är Kurzawa som får göra mål till slut. Den offensiva ytterbacken kliver in och reducerar. Eller om det här. Nej, det var ju något som du säger, vi upprymda, är det klart, för att det var på ett sånt sätt man visade moral. Man går in till matchen med klokhet, man ligger rätt i positionerna och dessutom har man den offensiva kraft man saknade i Frankrike den här gången. Man kunde hjälpa magnifika Kiese Thelin där framme och jag är så imponerad att...